I am Vega. Nej, I am Swedak. Tjena, Swedak här, välkommen tillbaka till Doom. Vi spelar kapitel 12 av 13. Nu vet jag inte. Vega will walk you through the process. Okej. Vega. Ja. Facility V9. Så att power drill. Boink. Boink. Jag råkar stöta till bålet. Så att jag ska försöka få plats med det på det var ingenting. Ingen hemlighet där bakom. Jag ska försöka få plats på det på två avsnitt. Men tisan, jag glömde gå på toaletten. Oops. Så. Man får inte glömma gå på toaletten. Det här stället ser ju relativt... Nej. jag skulle säga att det här ser ju relativt bra ut, detta stället. I helvetika heller. Wow. Jag hörde några andra ljud också. Ja, jag ska bara ut och kolla så det inte var någonting. Ligger en snubbe där. Ingenting mer jag kan plocka upp. Nu måste jag komma in i rätt... Alltså, jag ska nog göra en sak här. Så, nu har jag bredare plats för musmattan. Så nu bara, vad var det jag snubblar på där? Jag vet inte. Alla de här förbenade ljuden. Så, behövde inte sådana. Ja, open airlock. Okej. This is my primary operating facility. It is where I was created and where my core processing unit is maintained. It takes approximately 2.4 terawatts of power to sustain my operational capabilities. But it has been decided kallt ut. That we can use that power to send you to the source of the portal. Okay, yeah. I will not survive the procedure and am unable to self-terminate, so I will walk you through the process. Okay, yeah. All interior and exterior facility doors have been secured. You will need to begin by finding a way in and disabling the security systems. Okay, säkerhetssystem. Slå ut. Okay, check. Varför hör jag steg? Aha, jag ska upp där alltså, man ord. Men jag fick en sån här, har jag, så jag kan uppgradera någonting. Jesus! Jag har... Nej, jag har inte hittat så jag kan köra den där till höger än. Den här har jag hittat nu. Tar vi den. Och så tar vi den. Ingenting som jag har nytta av någonting av den, men det är skitsamma. Och den andra har jag tre. Då kan vi äntligen köra en sådan här. Immune to explosive barrels. Nej, den är inte viktig. Jag får läsa igenom här. Okej, de två som jag funderar på, det är antingen den, så att när jag får en power-up kan jag ha den längre. Eller den här stock-up. Är det typ all ammo? För det ser ut som det är de här handgranaterna eller så bara som jag aldrig använt. Jag tar den här power-up-saken. Jag tror att jag har mer nytta av den. Men nu får vi se här, jag hörde... Oh, tack. Jag hörde tunga steg någonstans här. Så att det torde vara en fiende eller två eller tre någonstans. Det där inne stegen kom kanske. Vad häftigt ställe egentligen. Oh, bergen har jag inte kollat på. Vi måste hoppa upp här så vi kan titta. Oj. Inga hemligheter där, nej. Oh, vad mysigt här är det. Jesus. Vad härligt. Men nej, jag hade inte velat bo här. ner här. Inga hemligheter. Inga fiender. Det är någonting grönt som lyser där. Hopp. Varför lyser det grönt här? Är det en hemlighet eller är det dit jag ska? Jag har ingen aning. Ja, men den säger 107 meter dit, så att då kan jag ha hittat en hemlighet! Men ta den då. Oj. Det var snubbar där nere. Där nere så är snubbar. Ser. Jag skulle säga ser han mig. Ja, det gjorde han. Men den här pekar på att vi ska längre ner hit här, va? Också. Ja, det är här vi skulle. Här är vanliga ingången.
Så. Hopp, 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 hopp. Hopp, hopp, hopp. Ta mig. Så. Jag gör så. Jesus. Nu tar vi det väldigt lugnt här, va? Wow, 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 wow. Vad hörde jag? Nej, det var när den brann upp. Något isgrej. Är det här? Oh, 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 oh. Är det där de har utfört sin forskning, kanske? Det var när den brann upp. Det värsta är att jag är halvt bländad av belysningen som jag måste ha för att annars kan ni inte se mig. Hej, kom ner här, kom ner här. Oh, oh, nej, jag menar inte så snabbt. Jesus. Oh, jag ser väldigt dåligt här inne. Så, här ser jag bättre här nere. Det var väl någon konstiga slags fläktar eller någonting. Haha. Nej, jag missade. Var är du? Där. Ah! Alltså, jag tycker inte om att de kryper ner vid pungen. Jag tycker inte om att de kryper ner vid pungen. För att man skjuter över dem. Så. Naja, nu går vi ner här. Mhm. Each termination point is protected by an electrified field, but you should survive the surge. Ja, vi får väl hoppas det. Vad är det? Jaha, det är en sådan. Då är det bossfight här. Med andra ord. Oj, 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 oj. Oh! Tack för den. Tack för dem. Vart är det jag inte ska åka trycka då? Den ska vi inte råka ta. Än. Men hur kommer jag upp då igen? Det här blir svårt att bossfighta här nere. Känner jag. Nej, här är stegar. Vad säger de att vi ska? Vi ska trycka på någon knapp eller någonting här uppe. Var? Någon av dem? Men vänta nu här. Jaha. Var kom? Vi kommer inte härifrån. Två sådana ska jag stänga av. Det betyder att de kan komma in här, va? Ja. Poink! Poink! Åh, nej! Jag gillade inte ljudet av det där. Poink! Kom här då, jag vill göra så. Oh, Jesus, så många! Oj! Du! Hej! Hej! Ja, nu ska jag bara komma in i rollen att inte leka utan faktiskt försöka skärpa mig så att jag inte dör. Jag tycker inte om dem. Jag hör något tungt springa efter mig, va? Haha, haha. Ja, nej, vi får ta slut på dem så här. Au! Så, din kompis där vill jag leka med. Den här. Jag ska... Lite en sån. Åh, jag fick en BFG där bak. Oh! Okej. Okay. Jag hade nog velat använda BFG på den. Men... Nej. Jag är så jäkla bra. Sluta. Så. Nej, jag hör er alla. Åh, nej. Det luktar BFG nu snart här. Försök inte. Försök icke. Vi hade en sån här där uppe, men då måste jag andra hållet. Så. Hopp. Hopp. Berserk! Yes! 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 Nu, upp och berserk. Kom igen. Det här är min favorit. Nej, jag missade den. Jag är nere på marken. Tusan, jag måste upp igen. Vad är det för? Jag hör. Där, är det dig jag går och lyssnar på? Så. Pungspark. Jag hör något. Vad är det jag hör? Är det du som är kvar bara? Jag hoppas det. Min bärsack till slut nu också. Nej. Där. Du. Vart tog du vägen? Där, du. Oh, har du såna lasersiktande?
Och där var en sån till. Det var att den försvann bara. Sluta göra de där skrämma sådant. Den kanske är under mig. Kommer jag på. Jag är nöjd med health, liv, sköld, allting jag är nöjd med. Jag hade velat ha fylla på här. Ja, men då tar vi den. Så har vi zip. Okej, all security är avstängd. Mm. Vart ska vi nu då, lilla vännen? Nu när vi har stängt av allting här, så... Oops. Någon speciell ställe? Den pekar... Jaha, vi ska... My vital operating systems are now vulnerable. I recommend destroying my cooling system first. This will accelerate the destabilization process. Jag gärna det. Oh. Ni vet, det är de jag hatar mest. Oh, vad coolt. Det var coolaste hittills. Det där var helt klart den coolaste hittills. Åh, nej, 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 stopp, stopp i Swedax. Nej, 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 här ingenstans att fly. Här ingenstans att fly. Upp, upp, upp på iväg. Är det kvar såna i luften än? Ja. Au. Ni är... Oh, Jesus, Jesus, ostakorv äter jag till frukost igår. Äter jag igår. Du. Sluta. Jag... Nej, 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 nej. Jesus. Jag hör fortfarande spännande musik, så att jag gissar att det inte är över. Hallå? Vem är på jakt efter Swedak? Där uppe ser jag något. Hej. Så enkelt. Nu. Åh, det är när de brinner upp. Som sagt, jag hatar det ljudet när de brinner upp. För att... det är väldigt irriterande. Ja, nej, jag får väl ta reda på vart vi ska nu. 100... Va? 175 meter dit. Hur ska jag kunna gå 175 meter dit? Är han någon dörr någonstans? Jag har missat när jag har... latchat under här. Här nere var jag ju inte ens. Kolla! BFG. Hade jag fyllt. Eftersom han inte tog den. Inga hemligheter in under någonting. Men vad vill du att jag ska ta sönder? Prata om att jag ska ta sönder någon... Nu pekar han dit. Det gjorde han inte innan. Där ingenstans. Är han någon dörr någonstans? Är han någon... Jag hittade inte vart jag skulle, så var det rakt över där bara. För att jag var där i en sån ingång där, där jag stängde av larmet. Så att jag var där och tittade hela tiden, där inne. Eller vad det var. Jo, så jag var där och tittade. Nej, det är ingenting på den sidan. Sprang över på andra. Men nu ska vi se här, du. Okej. Okay. Åh nej, åh nej. Åh nej, inte sådan. Du. Jag är trött på dig nu. Jag är trött på allihop. Jag är trött på dig. Jag är trött på... Oh. Jag är trött på det som kommer där snart. Ja, jag vet att det är en luck. Åh, oh, jag är trött på dig. Jag är trött på dig. Au! Jag är trött... Oh, jäkla, jag är trött på dig, du. Vet du hur trött jag är på dig? Au! Nej, men det var ju tusan. Så trött är jag på dig. Så. Och så. Och
Jaha, var det din kompis? Du är så trött jag är på dig. Så, kolla här. Ser du hur trött jag är på dig? Ser du? Är det en till? Jag är lika trött på dig. Åh, oh, Jesus. Jesus. Oh. Nej! Okej. Jag vet det var skitdumt att slösa på dem där, men jag hade typ inget val. Ja, hej. Jesus, var du kom ifrån? Snälla, säg att det är något som brinner upp. Inga fler stora. Oh, här går man. Så, ursäkta om jag tystnar, men jag är så inne i det här. Så att det blir... Var kom? Jag kom! Kom jag härifrån? Där kom jag ifrån. Så, och sen gick jag ut där. Nu ska vi se, vad finns... Oh, en korridor ner. Här var det nu... De där fanns. Fula saker. Ja, jag ser dig. Men du har inte någon större chans mot mina såna. Vad är detta? Jag hör något monster till vänster om mig, va? Nej, det var en dörr. Så. Är ni... Oh, titta vad mysig den. Nej, liten blomma. Ja, oh, okrossbar. Vad sa ni? Jag behöver en blå nyckel, va? Mm. Ja, men då var det här jag var och... Ja. Då var det här jag var och tittade innan. Åh, oh, vad jag hatar dem. Då var jag rätt här innan när jag var här. Var jag inte. Jag var... låst. Där öppet. Tror jag. Nej. Men jag kan öppna. Men jag hittar någonting här först jag vill undersöka. Ah, den här först, tack. Så. Give me help. Öjer som en höna. Det är motorsåg där. Det här, det måste vara en hemlighet. Det kan inte vara något annat. Det måste vara en Men då kommer jag inte upp igen. Ja, jag chansar. Det var några zombies. Bara små, tack. Nej! Det är såna förbannade skuggdemoner. Okej, okay, då byter vi till ett mer effektivt vapen. Och där har vi den, ja. Oh, jag har någonting till... Aj, oh, där var en till! Oh! Så, dö. Så, ja. Yes, jag fick en. Var den andra? Var den andra? Oh, han måste ha ett sånt blått kort för att han hade blåa kläder. Det var två stycken! Det var två stycken. Fick jag båda samtidigt? Det hade varit skitbra om jag fick det. Alltså, då skulle jag ner hit ändå. Alltså, det, man, ups, man vet ju aldrig vart man ska här. Jaha, så kommer jag ut här. Men jag hittar ju andra... Dörrar, gjorde jag inte det? Skit i dem. Tack, öppna dörren. Abracadabra, mista oppe. Åh, du. Bara precis ta och glöm det. Trött på dig nu. Så trött på dig. Jag vill titta, ja, det var en liten borr som låg där. Jag var lite nyfiken. Här är sånt att man kan klättra upp här. Och då undrar jag omedelbart, varför kan jag det? Varför fanns det rött att jag kunde klättra upp hit? Vi kan inte ta sönder fönstret där. Nej. Men du hade någonting. En secret. Kallar du den secret? Ett USB-minne. Är det secrets? Ja, ja. Men vad ska jag göra med dem? Ska jag hoppa ner? Oj. Oj, Jesus. Vi är inne i någon glaciär här nu.
Huh. Oh! Vilken tur jag hade. Vilken tur jag hade. Jag är lite osäker på vart jag ska. Ska jag hoppa ner här på den tågrälsen? Det känns lite... nej, det känns inte som det. Här har vi någon. Inga sidogångar. Nej, inte som i GarageBand. Early tests of Vegas temperatures exceeding 1.2 megakelvins, 173 times hotter than the surface of the sun. To contain this heat, a massive supercooled structure was built. Varför pratar ni så högt? Ja, ja, jag ser att ni är röda. En hiss. Coolt. Jag vet inte om det. Nej, jag kallade på hissen i alla fall. Okej. Okay. Mm. Destroy each of the four coolant generators. Once they are no longer functional, my primary system should begin to melt down. Okej, okay, och självklart så tar vi en strid här inne också, samtidigt. Oh, Jesus, vad mycket monster jag hör här. Jesus, han försökte fly. Så, jag tror faktiskt att jag ska köra så här, att jag ska försöka ta sönder dem där, och så får jag tänka lite mindre på... Jag har en kvar. Var, vilken har jag kvar? Var är den? Var är den sista? 70 meter. Åh! Oh, jag överlevde. Var är jag? Här är en sån. Jag vill komma upp igen. Ingen hittar mig. Haha, här är jag. Wow, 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 wow. Nej! Den tar vi. Där inne! Nu ska vi se hur jag kommer in dit bara. Åh, oh, nej såna. Ja, ja, jag ser dig. Du står här och försöker... Åh! Oh! Så. Nu är jag bärsark, men... Ja. Så. Ska jag döda alla ändå, eller ska jag fly härifrån? Eller vad ska vi göra här? Åh, oh, vad coolt! Åh, oh, vad coolt! Kom här! Kom här, fegisar! Kom här! Kom här nu! Åh, jag vill alltid vara bärsark. Jag vill alltid vara bärsark. Jag hade velat spela hela spelet som bärsark. Vem slår där? Så. Och du. Och du. Kom här då. Woohoo! Fler. Åh nej. Jag är inte bärsark längre. Men alltså... Du. Där var någonting, någon skugga. Jag såg en skugga. Där! Så. Hoppar vi upp. Ser dig. Vad försöker du göra? Jag klarar det. Mina fingrar är inget bra. Det är nu början av sommaren, så blir de inte alls bättre. Vart ska jag? Nu ska vi se. Där är ingen sån. Pekar vart jag ska. Alltså, måste ha varit någon fiende kvar och gömma sig någonstans. Hopp! Nej, där fick vi inte. Alltså, de är... Så ja. Eller hade jag fult redan? Hallå, något jag ska göra? Allting är på väg att spränga snart. Är det någon som vill slåss? Där! Där har vi någonting. Åh nej, den är stor. Byter vi och... Så, kör vi. Där är du. Titt, titt. Titt, titt. Aj. Titt, titt. Så. Bye bye. Bye bye, Billy. You can now move to where my core is located to complete this process. Tack. Det var på tiden. Vad är det? Det är... Oh, här är en sidogrej. Här är en sidogrej.
den måste vi försöka. Oh. Så ja. Nej. Oh. Men vänta, så här. Den säger 7. Här är någonting här någonstans. Nej, jag kommer inte upp. Så. Lyft upp mig. Så ja. The train below will take you to the entrance. Tåg. Coolt med mitt shotgun där näven. For you to gain access to my core, the demonic threat must be removed from the room ahead. Åh nej. Nej, det är sån också. Ja. Vi kör. Men okej, vänta. T. Så. Åh nej. Nej, jag skiter vilket här. Vad var det? Och fick jag han direkt? Var han skadad då? Ja men vad ni... Hallå, ni ska vara döda nu! Oh, vad jag tar mycket stryk. Jag tar mycket stryk här. Det är väl lite... onödigt att slösa på den där. Åh, oh, nej! Alltså varför... Åh! Oh. Så. Nej men Jesus! Nej! Hon stack! Kom här! Förbenade häxa! Nej! Alltså vad är det här? Den här har ju varit tuffare än någon av mina andra. Nej, jag har inga fler sådana. 4. Så slösar jag. Här, då går vi på 7:an här då. Så. Jag ser er. Jag ser dig. Så stannar när jag skjuter. Den här är slö. Alltså, vilka slåss ni mot där? Jag vill gärna veta det. Jag vill gärna veta vilka ni slåss med. Åh, oh, coolt! Nej! Alltså, seriöst! Seriöst! Så. Jag sitter fast. Hur kan du överleva det? Nej! Jag hör någonting slå som tusan på mig. Här är någonting här uppe. Kan jag få ta den? Vad är den? Haste bara. Det hjälper ju inte mig när jag ska... Så. Dö. Åh. Oh. Jag tror jag hör små zombies här, tror jag. Jag tror det är småglitter här nere. Oh! Ja, jag vet att min son är på väg att försvinna. Haste sak. Eller min... Han nere var ju inte bra. Kolla alla sakerna jag kunde hittat här. Om jag hade varit så feg att jag flydde ner i hålorna här. Jag är torr i mun. Nej. Oh. Jesus. Det var en bra bit av skölden där. Jag tyckte väl det kändes som att det var något ställe man inte ville ramla ner på. Men är vi klara? Ja, vi kan åka. Men behöver jag göra någonting först? Innan, eller ska jag gå på nästa tåg? Oh! Vi ska upp till ytan eller något. Cool hiss! Härligt!
Once Vegas Core is destroyed, the vacuum of energy will pull you back through to hell. Mm-hmm. We have your destination set to the well's location. Så jag ska till helvetet igen. The portal here on Mars will be closed permanently. Okay. They will not allow access to the well without a fight. But I'm sure that's what you're looking for, isn't it? Nej, inte längre. Jag börjar tröttna på det nu. Jag ska inte slåss här, va? Varför låter det så konstigt? Varför spelar ni sån musik? Okej, okay, där vill man inte ramla ner. Uh-oh. Uh-oh. Jag hade den. Adjö då, fabriken. Overload. Wow! Det liknar någon boss från något gammalt 8-bit-spel. Jag missade vad jag skulle göra bara för att den så cool ut. Här ska vi göra något. Oh, där ska vi göra något. Kan jag inte göra någonting på den än. Måste kanske göra på dem först. Så. Inga monster. Det hade varit häftigt om man kunde få göra någonting utan att bli anfallen en endaste gång. Det hade varit jättetrevligt faktiskt. Det hade varit helt absolut underbart. Jag hade blivit överlycklig. Weapon upgrade point, tack. Men nu måste jag väl... Oh, Jesus. Så. I have many regrets. Så. Datorn. Boosh! Oh, näst sista. Det där var näst sista. Variety is the spice of death challenge. Oh, jag klarar nog challenge här också. Jaha, nästa steg då. Vad blir nästa steg? Nästa steg det blir givetvis att sista banan. Se hur det blir. Det ska vara kul. Sista. Vi är där. Vi är framme vid slutet. I nästa avsnitt är vi framme vid slutet. Hoppas jag. Om banan inte är massiv, för då får jag dela ut dem två. Men ta ett lugnt, ta ett hård och ha en fantastisk dag, så ses vi igen en annan dag. När vi ses en dag, så ses vi den dagen. Vi ses. Adjö.